Mm. Det där med julafågel. Jag vill ha det. Jag gillar fåglar. Ja, det kan jag. Där. Okej. Ja. Jag gillar detta fågeln. Det där är julafågel. Du får inte göra sand sen där. Den där fågeln. Här är målet ju. Där är mla. Vet jag då vad det där om alla. Ja? Istället stackars. Ja. Det är väl. Se pip in till familjen. Kanske är mamma eller pappa. Jag vet inte. Jag tror hon är så. Du nämner Karolem, det nazinerna. Kanske. Kra när mina. Ja. Nej, de andra fåglarna mår bättre. Mm. Det här inte mår bra. Vi ska ta hem den en stund. Och sen ska vi gå ut. Medicine där med. Ja. Sitta där med sig till kawa. Rama mamma du pian lobby där med. Ja. Stackars. Oui, male. Dai male. Det Emmy. Vi ska ta hem hon. När pappa vaknar vi ska gömma hon. Varför? Okej, Emmy. Det där kan jag inte. Ja. Jolla. Han vill inte. Ja. Kaula. Ciao Lola. Jag är inte rädd fågel. Men jag gillar inte tiger. De är lite jagiga tycker jag. Vad är det här då? Jag ska ta här. Mm. Đúng là xí này là phải phải được là tôi ra mà chơi đi. Hanna. Lite här då. Ja. Fåglar gillar bara solen, inte regn. De gillar bara lite. Men fåglar, de ska gå hemma. Där är på game. Mm. Klappa. Där är kaja. Fågel kaja. Fågel ju kaja. La. Fåglar gillar klappar, mamma. Också katter. Jag ska ta hand om. Först ska vi gå till. Jag vill inte leka med mitt. Jag ska sona med det här lite fågel. Sånt här.